Alltså, vad fan håller ni på med? Ja, vi gör midsommarstången. Vad ser det ut som? Fy fan för er. Ja, vad är det nu? Men det är så tröttsamt att ni män styr och ställer hela tiden, överallt. Skämtar, vi kan skita i göra. Ni kan göra det. Ska vi gå och dricka bärs så länge? Varsågod. Ja, ja. Så vi ska göra jobbet och dansa runt den här jättelika penisen då, menar du? Precis, är det det du säger? Alltså, vad fan? Jag tänker fan inte stå runt den där stången och bara, åh, små gudarna är lustiga. Vet ni att det är kvinnoförtryck är det? Men det är inte kvinnoförtryck, det är tradition. Jaha, det är okej att förtrycka kvinnor för att det är en tradition. Ja, nu var det ju inte så jag menar. Jag... Nej, vad menar du då? Fan, det här gör vi ju för barnen. Nej, kom igen nu. Ska vi skita i midsommarstången då, eller? Ja, det ska vi. Ja. Ja? Vad ska vi ha istället då? Och det där är... En midsommarfitta. Midsommarfitta? Ja, men det är jättebra. Vi säger till barnen att det står en stor slida på gräsmattan. Ja, varsågod! Ja, vadå? Så ni har kunnat förklara en 4 meter lång penis då förut? Men en midsommarstång är en midsommarstång. Nej, det är ingen midsommarstång. Det är en kuk. En kuk. Ja, det är en kuk. Det är en symbol för det mansdominerade samhället och det vet du mycket väl. Det är för fan på tiden att kvinnan också ska få lite plats på midsommarafton. Lite plats? Vi ska inte ha någon senap till. Nu pratar vi om symboler. Fan, det är precis samma sak. Vi arbetar och herregud vad ni skriker. Man bråkar faktiskt inte på midsommarafton. Den är klar nu. Jaha, och vad är det då? Det är ett midsommaranus. Varför är den vit? Det är ett blekt midsommaranus. Men vad fan är ett blekt? Ska du dra in kemikalier här? Är du dum i huvudet? Alla har det till ett anus.